Kör en liten zoom in på målvakten. Om vi vet att, att det händer någonting här nere, så kan vi gå med snabbkommandon och zooma in på målvakterna. Och sen har vi ett avspel, så zoomar vi snabbt ut här. Sen kör vi manuellt med kameran, robotkameran, och kan följa smidigt och lätt matchen. Och sen kan vi bildmixa med flera olika bildkällor. Ja, vi ska ha flera kameror med andra. Just det, ja. Precis. Alltså, det är ny teknik nu, tänker jag. Eller ganska ny, va? Ja, det är helt nytt. Den är ny sedan 2 månader tillbaka från Sony. Så det är en liten mixer som kan streama direkt. Och sen även lägga på lite text och loggor och sådant. Då kan vi skriva in nu. Vi får bara förbereda rent textmässigt. Ja, just det. Det skriver ni in här då, ja.